En härlig aktivitet på vatten. Vi pratar om kanot. Solsken. Deltagare i kanoter på vattnet kantat av vass. Kanot är för dig som har en funktionsnedsättning men som kan använda båda armarna för att paddla. Om du har nedsatt funktion i armar, händer, ben eller bål kan du få hjälp av specialanpassad utrustning. Att paddla kanot är en aktivitet som utövas tillsammans med andra. Du kan vara ensam i din kanot, men i vissa typer av kanoter kan man paddla flera stycken. Om du vill tävla är det vanligt att du paddlar enmanskajak. I internationella tävlingar är loppen 200 meter långa och den som är först i mål vinner. Förutom själva kanoten så använder man paddel och flytväst. Kanot ger dig både gemenskap och frisk luft. Kanot! De höjer sina paddlar i luften. Parami av Parasport Sverige.